Då kör vi nästa uppgift. Nu står det ett minustecken här och det betyder att när jag tar bort den här parentesen så måste jag ändra alla tecken. Jag får då x i kvadrat minus 3x plus 5. Sen blir det då minus 3x i kvadrat minus 8x och eftersom det står minus 9 här så blir det plus 9. x i kvadrat minus 3 stycken x i kvadrat blir minus 2 stycken x i kvadrat. Så det brukar jag stryka över ibland för att veta att jag har fått med allt. Sen blir det minus 3X, minus 8X det blir minus 11X. Sen har jag 5 adderat med 9. Det blir plus 14. Här. Så.